första gången jag var med var 1960 i Tjechovs Måsen. Och det var mycket betydelsefullt för mig att få jobba med Ingmar då. Han fick mig att komma loss, så att säga, på scenen. Han har ett sätt att regissera som kan få en att... Alltså inte så där att säga, nu ska du gå dit och göra så, för det kan han också göra. Väldigt petigt så där. Du ska göra så, du ska gå tre steg dit och så. Men och så, om man då är vilsen inför själva hur scenen ska spelas, om man säger det, då kan han säga, ja men gå till sängen, ta kudden, krama kudden, så ska du se vad som händer. Och så gör man det och så känner man, ja men gud, jag visste ju här det sitter. Alltså han frigör känslorna på något vis genom sina fantastiska scenerier. För de är fantastiska. Ja, det var ett utbrott utan lik som han var nöjd, väldigt nöjd med. Liksom, känslor. Han kunde få en att verkligen öppna upp liksom. Mm.